Ja, god morgon alla. Mjukvävnader i fossil, det är mycket spännande ämne. Och det är överraskande att man har hittat mjukvävnader en längre tid, men man har inte så mycket talat om dessa saker. Man har hittat mjukvävnader, man har hittat även levande bakterier från spår. Man har hittat levande gäst från spår, man har hittat pollen, man har hittat organiska ämnen, organiska celler, organiska vävnader från många olika fossiler. Jag tror det går här. Så. Ja, tack. Och från alla geologiska tider. Det här är viktigt att man har hittat från många fossiler och från alla geologiska tider. Från och med prekambrium. Och detta är faktiskt fatalt för evolutionsteorin. Att nu kunde man säga att evolutionsteorin har blivit mera en filosofi, det är inte vetenskapligt. Man kan rakt säga idag att evolutionsteorin, det är inte en vetenskaplig teori, det är en filosofisk teori. Och vi luras ofta i debatten att det ska vara någon debatt tro mot vetenskap. Det är det inte alls. Det är debatt mot två olika världsåskådningar. Och evolutionsteorin är inte ett faktum som de påstår, men det är filosofi. Som jag sa det igår, att när man börjar i naturvetenskapen påstå att något forskningsresultat är ett faktum, på samma sekund slutar den där naturvetenskapen vara vetenskap och börjar vara filosofi. Därför att aldrig någonsin kan någon påstå i naturvetenskapen att det här är sant. Det kan man inte säga. Det är kardinalfel. Hur många bevis behövs det för att skjuta ned evolutionsteorin? No, jag tycker att om beviset är utmärkt bra, det räcker med ett enda bevis, eller hur? Ett enda bevis. Men de vill ändra teorin därför att evolutionsteorin är, de har inte någonting annat. Det är deras enda försök att skjuta Gud åt sidan. Richard Dawkins sa det att före Darwin det var inte intellektuellt acceptabelt att vara en ateist. Men Darwin gav en möjlighet att intellektuellt acceptabelt vara en ateist. Alltså det är deras enda sätt att skjuta Gud åt sidan, och det är deras bästa sätt. Så varför är det så, åtminstone i finska kyrkan, jag vet inte, kanske är det samma sak här. Varför tar prästerskapet fast i darwinismen och säger att Gud har skapat genom evolutionsteorin? Det leder alltid till ateismen förr eller senare. Om du accepterar att Gud skulle ha skapat genom evolutionsteorin, så om några veckor du börjar tänka att ja, om evolution fungerar, varför behöver ni någon Gud? Och slänger Gud åt sidan. Så det är väldigt farligt. Jag är själv en före detta stenhård ateist, och jag var varit på den andra sidan, och jag vet hur farligt det kan vara. No, jo, ett enda exempel, om den är utmärkt bra, räcker för att man kan börja tvivla det påståendet som sägs i akademin att evolutionsteorin är ett faktum. De brukar säga i Finland att det är lika säkert
att det är en faktum som att alla faller till marken, att de här nycklarna kan falla till marken, det är lika säkert. Men kom ihåg att om de påstår i naturvetenskapen att någonting är sant, så det är inte längre vetenskap. Alltså det att man har hittat faktiskt levande bakterier, levande gäst, båda från spår, pollen, organiska ämnen, organiska celler, organiska vävnader. Detta är fatalt för evolutionsteorin. Nå, det började till exempel med det här att man hittade spår av gamla bakterier, alltså urgamla bakterier som de säger har varit i sömn för 250 miljoner år. De påstås vara världens äldsta levande varelser, påstår forskare i USA. Nu här är alltså akademiska forskare som påstår att nu ser ni här världens äldsta levande varelser. Det låter ganska tveksamt. Jag har varit lärare i uni eller handledare för medicinstuderande i nästan 30 år. Så jag vet att förstås naturligtvis jag respekterar docenter och professorer och så, men jag känner en massa av dem. Och jag vet att de är väldigt duktiga på deras smala område. Men ju mera de vet om deras smala område, desto mindre de vet om andras områden. Ni säger att jo, i mitt område nu finns det inte något bra bevis för evolution, men ni litar på att den där grannen har bra bevis. Nu grannen tänker på samma sätt. Jag var med i en debatt i Joensuu universitet med en lärare som hade lärt genetik i 20 år i Joensuu universitet i norra Finland. Och jag tog upp ämne av det där abiogenes, att hur är det omöjligt att få levande celler från död materia. Nu efter att ha sagt min presentation, han började klaga. Han sa att du hade för mycket dia bilder. Men jag sa att inte kan man presentera såna här saken utan dia bilder. Men det var det enda han kunde säga. Men när vi var tillsammans, drack kaffe efter det, han sa det. Vad sa det han? Jag ska inte nämna hans namn, det var så där. Han litade på att jag ska inte göra det. Men, och Finland är fjärran så ni kan glömma att det var Joensuu. Han sa det att jag förstod absolut ingenting. Så blev jag lite chockad att någon kan lära ett 20 år i uni, mycket duktig genetik, men han hade inte läst biokemi. Så han kunde inte förstå någonting. Då det är ganska typiskt. Det är många ateistiska populära talare som är duktiga på deras område. Det är inte någon tvekan om det. Men de vet nästan ingenting om andra saker. Därför är jag annars en allmänläkare. Jag kunde inte specialisera i något. Jag kunde inte specialisera i specialister i högra örat. Så jag tänker att jag studerar hela kroppen. Det är trevligare att veta lite om hur allt fungerar. Men låt oss ha respekt för professorer och docenter. Men låt oss också komma ihåg att de vet mycket bra, fint om deras område, men om de är inte nyfikna, de studerar inte andra områden. Låt oss komma ihåg detta. Och mycket gärna, till exempel en professor som är astronom i Finland, han vill gärna skälla oss kreationister och han säger sådana saker att inte finns det någon gud därför att man kan ha ont i ryggen. Då man går på två ben.
Nå, nu kan djur också ha ont i ryggen. Att inte är det bättre att gå på fyra. Det är nu samma sak. Jag har en bild av en operation av en diskusprolaps hos björn. För att visa att de har också ont i ryggen. Men varför har vi ont i ryggen? Är det Guds fel eller är det vårt fel? Eller är det syndafallet? Jag har en kollega som fyllde 50 år och han var specialist i njursjukdomar. Han hade alltid ont i ryggen. Sen orkade hans mamma inte höra att du klagar hela tiden. Hon köpte till sin son som fyllde 50 år en motorsåg. Och han var så entusiastisk över motorsågen. Han gick till skogen och såg hela dagen. Och han sa att det försvann det där ryggproblem. Därför att han hade bara suttit och han hade dåliga muskler. Men när han fick muskler i skikt så försvann de där ryggsmärtorna. Att, låt oss komma ihåg det här. Alltså, vi människor vi tycker att vi vet allt, men vi vet mycket lite. Det var någon som sa det att en människa är lärt då när han eller hon begriper hur lite han vet. Att det är det tecken att du är duktig och du känner saker när du kan medge att du hur lite du vet faktiskt. Nå, ja. De här forskare påstår att de här världens äldsta bakterier de har varit i sömn för 250 miljoner år. Nå, kan bakterierna sova 250 miljoner år och sen bli levande igen? Naturligtvis inte. Även om de skulle lagras inne i spår, det är helt omöjligt. Därför att i spåren finns det enzymer, sådana nanomaskiner, biomaskiner, kod där. Och enzymerna, när de sover utan metabolisk aktivitet, deras byggstenar, sådana lite legobitar varifrån de byggs, de vrids åt fel håll. Det kallas racemisation. Det var Anders som vill minnas talade om detta eller vad det du gör. Så att det tar några 5000, 20000 år. De kan inte fungera. Men såna som hittar de här bakterierna, det kan hända att det är bakteriologer. De har inte heller läst biokemi. De vet inte ens vad termen racemisation betyder. Alltså man hittade de här bakterierna i saltkristaller som var begravda 609 meter under jorden i en grotta i sydöstra New Mexico. Men att Science-tidningen, det här är plockat från Science-tidningen som är med Nature, en av världens främsta vetenskapliga tidningar, att de publicerar någonting sådant, det är otroligt. De genomtittar inte deras artiklar. Där är länken BBC News. Jag plockade de här bilderna därifrån. Och sen är det levande bakterier. Professor Raul J. Keno, han är professor i Polytekniska universitetet i Kalifornien. Han har isolerat 30-40 olika bakterier från gamla spår som sitter inne i den magen, tarmen av den där insekten. Och det är mycket så där försiktigt gjort, så att det är helt uteslutet att det skulle vara fråga om kontamination. Den här bakterien kom inte från Keinos laboratorium, utan det var typiska sådana bakterier som brukar älska sitta i tarmen av sådana insekter. De brukar inte sitta i Keinos laboratorium. Professor Keino och Monica Borucki upptäckte bakterier som var bevarade som spår inne i insekternas tarm i bärnsten.
De har hittat mera än 1000 olika typer av bakterier och mikroorganismer och några som daterats vara 135 miljoner år gamla, det vill säga dinosaurietiden. Och därifrån kom också denna idén av Jurassic Park, att man skulle hitta någon mygga som hade sugit blod från en dinosaurie och sen hitta dinosauriekoden och sätta den i någon groda få en dinosaurie eller någonting sådant. No, det är science fiction, det är fantasi. Men här är samma sak. De spår kan inte sitta där 135 miljoner år och börja leva. Det är helt omöjligt. No, professor Keino tror att spår överlevde därför att bärnstenen höll dem torra. Man har nyligen demonstrerat att bärnsten kan preservera saker mycket väl. Mycket väl för några tusen år. Men här talar man om miljoner år. Bärnstensmycken är mycket bräckliga. Om din fru köper bärnstensmycken och sen ni går på vinter till Kanarieöarna och ni går till gården och gräver där i marken och sätter bärnstenen dit plopp för att tjuvarna ska inte stjäla den under resan och sen sätter lite mark på. Gör inte det därför att det förstör bärnstenen. Det är alltså direktiv där i den raden att how to care for your amber jewelry. Hur förebygga att de förstörs. No, hur kan de sitta i våta marken 135 miljoner år och se ut som så här. Att nu, det är väldigt viktigt att tänka själv också. No, dinosaurieöl, det var spännande. Professor Keino hittade gäst från det där bärnsten och han började laga öl. Så han lagade öl från 45 miljoner år gammalt gäst som han isolerade från en insekt inne i bärnstenen. Ni kan googla det här, dinosaur beer. Han tjänar pengar, han har en flaska med dinosaur beer. Och det var några som sa att det var mycket gott det där dinosaur beer. Men tänk nu vilken humbug det här. Det är ren humbug det. Att laga dinosaurieöl från en gäst som har sovit där 45 miljoner år. Det är inte möjligt. Jag har studerat i uni biokemi och biofysik och även klarat detta. Och jag förstår på intellektsnivå att det där är en ren humbug. Men tidningarna och media skriver om dessa. Hela tiden kommer någonting sådant. Och ingen säger någonting. Jag har då och då skrivit till vetenskapliga tidningar och kritiserat. Men vad händer? De publicerar inte. Otroligt. Att sånt här kunde inte alls hända i något annan vetenskapligt område. Aldrig. Aldrig kunde man i medicin publicera att hur du tar hand om någon Parkinsons med en ny drogmedicin. Du kunde inte publicera sånt skräp. Alltså helt omöjligt. Men när det gäller att skjuta Gud åt sidan, vad som helst går. Jag kan säga nästan vad som helst. No, det här är intressant. Det är Roraima-berget i Venezuela. Mycket fina och vackra. Du kan googla Roraima och se de här fantastiska bilderna. De är så höga berg. Och där är en speciell alltså omgivning och mycket speciella växter och allt där uppe. Liksom, lite liksom Galapagosöarna. Men de hittade sandsten där och inne i sandstenen var pollen. Alltså Roraima-berget i Venezuela är geologiskt 1,8 miljarder år gammalt sandsten. No, det där är också roligt därför att jag känner flera geologer som säger att
nu finns den där jordytan och sandstenen, att det finns regn och allt detta, att det rinner i åarna som sand och lera till havets botten inom cirka 10 miljoner år. Den där borde försvinna enligt dagens geologiska system och idéer, att det finns slitas av ytan på grund av regn och sånt. Att det borde försvinna inom cirka 10 miljoner år, den där bergen. Men nu tycks det sitta kvar där i lugn och ro 1,8 miljarder år. Men de har nu glömt att tänka den här sidan. Nå, sandstenen är så tät att pollen kan inte tränga in. Dock standardtekniken som de använder hittade där väl bevarad fossilpollen. Väl bevarad fossilpollen. Ganska intressant. Det finns annars en bok av tyska forskare, professor Siegfried Scherer och doktor Reinhard Juncker, som är på tyska Evolution, ein kritisches Lehrbuch, publicerad av Wort und Wissen i Tyskland. Mycket fina forskare, och där finns fina foton i deras bok. Du kan googla wortundwissen.de. Det är en fina sida, alla kan, har jag förstått, alla kan läsa och förstå tyska i Sverige, eller hur? Så det är lätt för er, men där är massor av intressanta och högkvalitetssaker. Alla säger att de kreationisterna, de kommer från USA, att de är inte så duktiga. Men titta lite vad de gör i Tyskland. Mycket hög kvalitet, mycket fina böcker. Alltså 1,8 miljarder år gammalt sandsten. Du får se dessa foto av pollen i Siegfried Scherers och Reinhard Junkers bok Evolution, ein kritisches Lehrbuch. Han har annars varit här någon, kanske 20 år sedan, och föreläsa i Genesis årsmöte. No, man har alltså hittat tiotals originala mjuka vävnader i fossiler. Vävnader till exempel som brosk sönderfaller spontant inom några tusen år. Det här är en källa, ICR.org. Bra ställe att hitta fina foton. International Creation Research Institute, ICR.org and Fresh Fossils. Noggranna analyser visar att icke-mineraliserade proteiner har isolerats från fossiler. Till vänster elektronmikroskopi av Tyrannosaurus rex. Det ser precis ut som modern, inte modern dinosaurus, men modern ben. Också i Sverige, Max Lab i Lund har med 6 olika tekniker bekräftat att ett mosasaurben har originala proteiner här i Sverige. Man gjorde också en C14-analys. C14 är en isotop av kol som förvandlas till kväve. Inom hälften av C14 förvandlas till kväve så inom 5750 år. Så du kan inte hitta kol-14 i en fossil som är äldre än 100 000 år. Det är omöjligt. Alltså forskarna hittade massor av C14 i mosasaurfossilen, och åldersbestämningen gav 26 000 år. Det 26 000 år passar ganska bra i bibliska ramen, därför att det kan hända att hastigheten av sönderfallet av de där isotoper har ändrats. Det är möjligt. Där är också referensen till artikeln. Den är en standardvetenskaplig artikel. No, forskarna tänkte naturligtvis, de kan inte medge att här var en dinosaurie som var 26 000 år gammalt. Forskarna tänkte att C14 måste komma från bakterier.
Men det passar inte därför att de hittade inte några andra bakteriella komponenter. Alltså den bästa förklaringen, om vi letar efter den bästa förklaringen, är att C14 kommer från original mosasaurprotein. Nu här är annat. Nedåt till höger. Alltså där. Ni ser fossil av 310 miljoner år gammal skorpion. Och till vänster, där ovan, ni ser modern skorpion, exoskelett. Originalt organiskt material bevarat i den där 310 miljoner år gammal skorpion. Titta på det där Science Magazine-artikelns rubrik Mystery Stone Scorpion. De tycker också att det är mystiskt. Det är intressant att läsa de där ateistiska vetenskapliga tidningarnas rubriker. De använder ord som mysteri, mysteri. Alltså det är mysteri. Nu det är fråga om kitin, som är en biopolymer. Det betyder en proteinsockerkedja som bakterier brukar äta inom några dagar. Eller om bakterier inte finns, när det finns bakterier överallt förstås. Polymeren sönderfaller spontant till stoft inom några tusen år. Det är värmerörelsen och sådana saker som förstör den. Att du har faktiskt hittat 310 miljoner gammal mat där som bakterierna har glömt att äta. Det är ganska mysteriskt. En andra svaret är att det har begravts hastigt i Noas flod, syndaflod, och bevarats. Det går att bevara sånt där 4000-4500, och det passar ihop i bibliska berättelsen, men inte alls i darwinistiska tänkandet. No, dinosauriefynd man har massor av. Mats Molén sa det att han har hemma sån dinosaurieben som luktar illa, eller hur var det? Ja, de har alltså färs biff där inne i benen. Mats har inte ätit den ännu. Så mjukvävnaderna, alltså de här dinosauriefynd, mjukvävnaderna, de är äkta och originala. Det är garanterat genom noggrann forskning. Och tiotals fynd har gjorts. Jag sa det att det räcker med ett enda bra exempel. Men här har man gjort tiotals fynd. En rapport konstaterade att mjukvävnader kan isoleras från varannan juratidens dinosaurieben. Alltså det är ganska intressant. Det var inte ett enda fynd, men varannan ben. Nu måste de som tycker att alla dessa mjukvävnader är urgamla förklara hur de har bevarats miljontals år. Och det här var en chock för darwinister, och de började hitta på några förklaringar så snabbt som bara möjligt. Att det här är mycket farligt för ateister och darwinister. Jag sa det igår att om Herren ger oss en väckelse igen, det hoppas vi naturligtvis, det kommer inte från prästerskapet, men det kommer från vetenskapsmän, kristna vetenskapsmän, forskare som är villiga att riskera karriären och komma ut med dessa budskap. Därifrån tycker jag kommer kanske den väckelsen, om vi får en väckelse. Men det är dyrt. Det är dyrt. Att professor Matti Leisola, som har varit här också och talat, han hade det ganska svårt med, han var kristen och trodde på skapelse.
Men Gud har också, Gud hjälper människor att han blev, han gick och arbetade i Finska sockerfirman som har en stor forskningslaboratorium. Han fick tjänst där och han gick dit och jobbade. Så forskningsavdelningschefen sa till honom att nu håller du käften om kristendomen. Du ska inte säga någonting religiöst här. Annars blir din karriär här mycket kort. No, professor Leisola predikade två gånger så mycket efter att ha hört detta. Och det var två veckor så fick den där forskningschefen själv sparken och Leisola blev till forskningschef. Men det var intressant, men annars det kan vara dyrt att du kan få själv sparken. Till all lycka var Finlands Sokrets VD alltså en kristen. Att han såg genast att han är duktig, den där professor Leisola. Han är docent i Zürich och docent i Åtnäs i Espoo. Så han är faktiskt en bra vetenskapsman. Så han fick vara forskningschef. Varför har inte alla dessa vävnader, celler och proteiner sönderfallit om de är hundratals miljoner år gamla? I biokemist facktidningen estimeras att kollagen som en protein i ben kan inte ens bevaras 3 miljoner år i ideala 0 Celsius-gradens temperatur. Sådana ideala fallen finns aldrig någonstans i naturen för 65 miljoner år. Tänk att den ideala situationen skulle vara 65 miljoner år, det är naturligtvis omöjligt. Så vi vet att du kan inte hitta kollagen efter 3 miljoner år. Det är uteslutet. Fackmän i biokemistidningen har sagt detta. Och det stämmer säkert. Nå, triceratopshornet till exempel täcktes bara av 30 cm sandsten och man kunde se delar av det. Det är lätt att förstå att 30 cm skyddar inte om man vet att begravda ben förvandlas till jord. Det förstår alla. Att om vi sätter död djur till marken, det finns absolut ingenting kvar efter 65 miljoner år. Det kan alla lätt förstå. Nå, här är elektronmikroskopiska bilder av de där triceratopshornets vävnader. Där kan du se med egna ögon att de finns där. Och där är också källan. Och den där vetenskapsmännen som hittade de här, han forskade, han analyserade och han publicerade. Och vad hände? Han fick sparken. Därför att de tyckte där i det, allt var gjort på rätt sätt. Men de tyckte där i deras universitet att han kan skada rykten av universitet. Och han fick sparken, men allt var gjort på rätt sätt. Och det är en rättegång nu där som vill bestämma att vem ska få sparken. Att här är scientist alleges CSUN universitet fired him for discovery of a soft tissue on dinosaur fossil. No, han fick sparken därför att han publicerade det här. Och det accepterades också till publikation. Ateisterna och darwinisterna säger alltid att kreationisterna publicerar ingenting. Men här är en publikation som accepterades. Och varför publicerar vi ingenting? Därför att om vi ger artikeln till dem, de trycker det inte. Naturligtvis har professor Leisola till exempel publicerat 10-tals vetenskapliga dokument. Det är överraskande att man inte talar om dessa fynd i massmedia. Det är ganska sällan
du kan läsa från Dagens Nyheter eller någon tidning att, om sådana saker. Samma sak i Finland. Det är inte överraskande att man inte talar om dessa fynd i massmedia. Men tänk att dessa fakta har varit kända redan från 1960-talet. Jag är född 47. Jag är gammal gubbe. Men inte hörde jag om det här på 60-talet. Ingenting. Absolut tystnad. Men märk att dessa fakta har varit kända redan från 1960-talet. Om fossiler och berg varifrån man hittar dem visar sig vara bara några tusen år gamla, leder detta till en ny granskning av hela fossiliehistorien och evolutionsteorin. Detta är fatalt för evolutionsteorin. Nå, första förklaringen var från evolutionisternas sida var att det är inte fråga om äkta dinosaurievävnad utan en biofilm av bakterier. Vad är då en biofilm? Nå, det är lätt att förklara. Jag borstade mina tänder som jag gör varje morgon och varje kväll. Det är annars bra att borsta tänderna före du äter och inte efter du äter. Om du borstar tänderna före du äter, du får en skikt av fluor som skyddar när du äter. Om du borstar tänder efter att du har ätit, de faller sönder om du borstar den för hårt därför att syre har börjat verka där. Så det var en parentes. Jag vill hjälpa er hålla tänderna kvar. Men den, om du glömmer borsta dina tänder för en vecka, du har en biofilm på tänderna. Du kan kratta så här, du får biofilm. Så här. Ska inte försöka detta, tro mig. Men om du inte borstar två veckor och gör så här, du får biofilm där i nagen. No, de påstår att jo, det var inte något äkta dinosaurieprotein. Det var biofilm av bakterier. No, varför påstår biokemisterna sådant? No, förstås därför att dessa ateister de begriper genast att evolutionsteorin faller om dessa vävnader visar sig vara original. Där är det. Det var dock lätt att bevisa att det inte var fråga om biofilm. Också Mary Schweitzer som hittade de där dinosauriebenen bevisade samma sak. Hon bevisade det. Hon tvekar inte att vävnaderna är originala, men hon tror att de har på något okänt sätt bevarats i över 65 miljoner år. Schweitzer är inte biokemist. Men hon tror, märk, tror att de har på något okänt sätt bevarats i över 65 miljoner år. Därför är hon kritisk mot kreationisterna och säger att de missbrukar hennes resultat när de säger att mjukvävnaderna är bara några tusen år gamla. Men dessa kritiska kreationisterna är professionella biokemister. No, i mikroskop ser man typiska benvävnadsceller, osteocyter och organeller inne i cellerna. Med vilken mekanism kunde bakterierna ha konstruerat en kopia av osteocyten med alla dess organeller? En bra fråga. Osteocyten är en enormt komplicerad cell och om bakterierna hade på något sätt lyckats i att konstruera cellen, den hade varit också en organisk struktur, märk, organisk levande struktur, som inte skulle bevaras bättre än mjukvävnaderna som är likt organiska strukturer. Man måste också minnas att biofilmerna är inte stabila utan ändras kontinuerligt från dag till dag de levande strukturer. Här är
det som de hittade. Osteocyter som Mary Schweitzer hittade. Man kan se cellkärnan där och organeller i cellen och de där typiska fibrillerna som går från en cell till cell. Det här är från Brachylophosaurus som påstås vara 80 miljoner år gammal. Du behöver bara titta på det här mikroskopbild och du förstår genast att inte det är någon biofilm. Det är alltså osteocyter, äkta osteocyter och från dinosaurus. Nå, en komisk detalj är skeptikernas försök att förklara att kollagen som hittades i benet skulle vara en kollagenliknande protein producerat av bakterier. De gjorde en C14-analys och analysen visade att vävnaden var ungt och de tyckte att det är ett bevis att det är fråga om färst biofilm. Men resultatet blev att paradoxalt, de visade paradoxalt att dinosaurievävnadens protein är ungt. Det är nämligen lätt att skilja bakteriens kollagenliknande protein från äkta kollagen med immunologiska metoder. Det är lätt att göra det. Den förtvivlade atmosfären hos skeptikerna ledde till att de påstod att materialen var från arbetarnas medhavda mackor i fältet. Alltså, så förtvivlade är de. Nå, här är foton vi såg redan igår, men här är dinosauriebiff och här är de här osteocyter och här är dinosaurieblodkärl och dinosaurieröd blodkropp. Hur vet man att det där är dinosaurieröd blodkropp? Den har en cellkärna. Våra röda blodkroppar har inga cellkärnor. Och man kunde liksom dra i den där blodkärlen fram och tillbaka. Vi såg igår i en animation. Du hittar i Google att ta med pincett och dra som tuggummi går tillbaka. Att äkta dinosauriekollagen där 80 miljoner år gammalt, helt omöjligt. Det är ett under att det har bevarats 4500 år sedan Noas flod. Det går just och just, men det redan är ett under. Men tala inte om 80 miljoner år. Omöjligt. Nå, här är några bilder till. Provbitar av ben från vänster till höger. Tyrannosaurus rex, emu och struts. Ett annat förklaringsförsök från skeptikerna var att hemoglobin i vävnaden som innehåller järn kunde ha byggt ett stel som skulle stödja vävnaderna samt kollagen på samma sätt som formaldehyd. Skulle järnet på detta sätt ha balsamerat vävnaderna liksom gamla lik i forna Egypten? Detta fungerar inte när man tittar närmare. Järnet är inte ens lika bra som formaldehyd och vävnaderna skulle inte bevaras 65 miljoner år även om de skulle vara i formaldehyd. Alla som balsamerar lik vet att detta bevarar inte vävnaderna utan bara bromsar deras nedbrytning. Även en mycket stark järnlösning kunde inte fungera tiotals miljoner år. En desperat förklaringsförsök. No, evolutionisternas molekylklocka har också stannat. Det finns nämligen aminosyror i proteinerna. För att aminosyra, asparagin och glutamin skulle bevaras måste benet vara i torr
och vattenfri omgivning för 65 miljoner år. För att de skulle bevaras kemiskt. De är nämligen mycket reaktiva. Här har evolutionisternas molekylklocka stått för 65 miljoner år. Du kan titta på den här från olika håll. Och alla entydigt visar att de är färska. De är bara några tusen år gamla. Dinosaurieben har varit i porös sandsten och har varit i kontakt med vatten naturligtvis. Vattnet löser också kemiska länk mellan aminosyrorna som vi såg igår. Värmerörelsen och omgivningens strålning söndrar till slut alla vävnader. Och detta sker också i en omgivning där det inte finns syre, vatten, mikrober eller om jordet är nedfryst. Samma sak sker också inne i lava, bärnsten eller fossiliserad jord. Det finns helt enkelt inte något organiskt ämne som aldrig skulle reagera eller gå sönder. No, det slutar inte här. Man hittade 505 miljoner år gammalt kitin i basal demospong vauxia gracilenta. Så gammal kitin. Bakterierna har inte märkt att det är någonting att äta för 505 miljoner år. No, man har hittat också pigment, organiskt pigment. En fågelfjäder, bläckfisk och fossilfisk med fjäder i optiska bilder ovan och i röntgenbilder nedan. Ser nyt inte så bra här. Koppar i mörka delar av fjädern, fiskögon och bläckfiskens bläckpåse visar att det finns eumelaninpigment där. Men det här var intressant att forskarna har konstaterat att två stycken 160 miljoner år gamla bläckpåsar av bläckfiskar innehåller melanin och det är i stort sett identiskt med modern melanin som man hittar i bläckfiskar. Det sa det att det här fyndet är så underligt att man skulle borde inte aldrig hitta någonting sådant därför att det finns svampar och gäst som gärna äter det där melanin som är deras mat. Man kunde även ta en penna och skriva namnet av fossilen. Det var så bra bevarat det där melanin, alltså bläck. Pärlemor i ammonit, 400 miljoner år. Den där skaffade jag just igår från Mats. Han har flera på bordet. 400 miljoner år gamla ammoniter med pärlemo. Pärlemo är någonting sådant som bakterierna älskar att tugga i. Att hur kan det är en fin exempel att skaffa nu från Mats de som är kvar det där ammoniter med pärlemo. Du kan bara visa och se här är bakteriemat som har suttit oätet i marken för 400 miljoner år för att börja en diskussion. Det är intressant att olika fossilbergarterna ser likadana ut även om deras ålder påstås variera hundratals miljoner år. Eviga lera, sand med mera har förvandlats till betong. Det sker ganska snabbt också. Men vilken betong ser likadant ut efter till exempel 500 miljoner år? Man kan också konstatera crossbedding. Ni får snart se vad det betyder, som passar med flodvatten, inte med vindsanddyner. Man kan räkna från dessa berg hur det ser ut, hur djupt flodvattnet var, cirka 100 meter i det här fallet, och hur hastigt det här 100 meter höga vågen strömmade, cirka 10 km per timme, för att få dessa formationer att formas. Och man kan inte konstatera mycket erosion mellan de där megatsunami som följde varandra och byggde det här som ni kommer att se. Och skikten har böjts också när de var ännu mjuka. Detta kan man
konstatera med en mikroskop. Man ser inte några stress i det där sandkorn. No, Mats är bättre specialist i det här med. No, ni ser här att det är crossbedding, alltså en våga kommer och det blir en skikt som här som är lite snett. Sen kommer en annan våga, att mellan de här vågorna den finns inte något slitage av ytan. Och nu påstår evolutionisterna att här är liksom, vet inte, 50 miljoner år. Men det kan inte stämma därför att du har inte något slitage av ytan här mellan. Och från dessa du kan räkna att det har varit vattenvågor cirka 100 meter höga med en hastighet av 10 km i timme som har format dessa. Det liksom predikar direkt vad som har hänt. Biokemin, biofysiken och termodynamiken tillåter inte några undantag. Samma lagar av fysik och kemi som oundvikligen söndrar mjukvävnaderna bekräftar samtidigt att biomolekyler, celler eller vävnader kan inte spontant uppstå från något hypotetiskt ursoppa. På samma gång när vi visar att dessa vävnader är faktiskt unga, kanske några tusen år gamla, kanske högst 4500 år gamla, det visar samtidigt att det är omöjligt att få till någon levande cell från död materia. Att man faktiskt har hittat biomolekyler, celler och vävnader i fossiler visar att vävnaderna har snabbt begravats några tusen år sedan. Att de har förvarats i 4500 år, det är möjligt. Men det är omöjligt att de kunde vara äldre än 3 miljoner år. Den enda saken som orsakar att forskarna inte ser detta är att de har fastnat i evolutionsläran. Det är alltså inte fråga om vetenskapliga argument, utan det är fråga om världsåskådning. Vetenskapliga forskningsresultat passar däremot utmärkt bra med i Bibelns historia. Här är alltså källan. Ni kan titta där Creation Research, den temanummer som jag plockar de flesta av de här argument från. Och på de där diabilderna jag gav också källor. Och jag gav till ordförande den där presentationen, kanske du kan dela ut om det finns intresse för att få ha dessa diabilder. Det passar mig bra. Och där är också en presentation av mig. Samma på finska som vi brukar säga i Finland, samma på svenska. Att man kan titta. Men nu finns det på nätet också mycket fina presentationer om mjukvävnader. Det är bara att kolla, till exempel googla dinosaur soft tissue. Och du får massor av saker. Tack ska ni ha att ni orkade läsa nu. Tänkte jag sluta här.